som röstar på Miljöpartiet för att ni vill värna om miljön. Jag har lite dåliga nyheter. För Miljöpartiets politik är direkt uruselt för miljön. Den har gjort att oljekraftverket i Karlshamn har den mest frekventa användningen som den har haft på 10 år. Verket bränner alltså 140 000 liter olja i timmen. Det låter inte vidare klimatsmart, eller hur? På grund av att regeringen har lagt ner 6 av 12 kärnkraftverk runt om i landet så råder det effektbrist i södra Sverige. Då måste oljekraftverken starta igång och bränna olja för att täcka elbehovet. Finns det någon förutom de extrema miljöpartisterna som tycker att detta är rimligt? Att södra Sverige nu får ta smällen för Miljöpartiets vansinniga politik med skyhöga energipriser? Miljöpartister bryr sig inte. Det viktiga för dem är att man kan godhetsposera även fast ingenting blir bättre. Låt er inte luras av Miljöpartiets posering. Deras extrema politik är direkt farligt för Sverige. Och det är vi som måste leva i den otrygghet som blir konsekvensen av deras politik. Vi måste bli av med detta extremistparti nu. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.